Vi har Pelle och Sebbe, en stor applåd! Och kvällen är inte slut, klockan är bara barnet. Vi ska fortsätta och fortsätta och fortsätta. Till den där kvällen blir så episk som det kan bli. Är ni redo? Tack Timbak, tack KKK. Let's roll. Can I count it all? 1, 2, 3, 4, go!
better watch.